Dagens bibelläsning handlar om ett bröllopsfirande. När du hörde det kanske du tänkte det låter lite konstigt. Ett bröllop vid midnatt, tror du det? Nej. Ja, bröllop vid midnatt. Men om ni tycker att det var konstigt, så har du ingen aning om vad som hände med mig. Jag träffade den här vackra tjejen i England och fick reda på att hon kommer från Sverige. Så trevligt. Så vi bestämmer oss för att gifta oss. Och självklart vill hon gifta sig i Sverige. Jag säger, wow, det låter så romantiskt. Naturligtvis, älskling, vad du vill. Så jag flög hit för bröllopet. Och några dagar innan bröllopet satt jag och fikade med min blivande svärfar. I need to have a good impression, you see. Where am I? I lost my place. Sen jag var i ett café. Sen hände det mest konstiga. Jag blev kidnappad. De gav mig en ögonbindel, satt mig i en bil och körde mig till någon okänd plats. Jag var rädd. Jag trodde att de var Lovisas vänner. Men först drack jag kaffe. Sen plötsligt jag är kidnappad. Jag var inte beredd. Jag hinner inte ens ringa polisen. Det var ett proffsigt jobb. Sen på bröllopsfesten. Jag hade väldigt roligt. Jag var valsens stoltaste man. Vid ett tillfälle behövde jag gå på toaletten. När jag kom tillbaka igen blev jag chockad. När jag såg alla män stå i kö för att pussa min fru. Jag har fått samtalsstöd från en psykolog. För detta. Temat för dagen är vaksamhet och väntan. Vilken utmanande läsning. Sammanhanget hittar vi i Matteus 24. Ni kanske kommer ihåg att vi för ett par veckor sedan tittade på när Jesus pratade om förstörelsen av templet. Och sen fortsatte han att undervisa sina lärjungar. Han säger till dem att han kommer tillbaka igen. Han har redan sagt till dem att han skulle dö. Men nu säger han, han kommer att komma tillbaka. När det blir, vet ingen. Det säger Jesus i Matteus 24. Men den dagen eller stunden tjänar ingen. Inte himlens änglar, inte ens sonen, ingen utom fadern. Genom åren har det varit så många människor som har sagt att här är datumet då Jesus kommer att komma tillbaka. Och de har lurat så många människor. För sanningen är att ingen vet när hon kommer tillbaka. Men han kommer tillbaka. Och han berättar för lärjungarna att det kommer att bli en överraskning. Så hans budskap till lärjungarna är att vara redo för den dagen. Vara redo för den dagen. Och det bästa sättet att vara redo för den dagen är att vara redo idag. När du hör denna liknelse om bröllopet,
Kanske du tänker på, jo, det är konstigt. Brudgummen kommer vid midnatt. Kunde han inte tajma detta lite bättre? Men under det första århundret i Mellanöstern var denna liknelse fullständigt meningsfull. De visste precis vad Jesus pratade om. Under detta första århundrade arrangerades bröllop av familjen. Föräldrarna bestämde att din son får gifta sig med min dotter. Så då är det en förlovningsperiod. Under denna tid skulle brudgummen gå och bygga huset. Vanligtvis lägger han till ytigare en våning till sina föräldrars hus eller bygger precis bredvid sina föräldrar. När huset är klart skulle brudgummen gå till brudens hus för att hämta henne och föra henne till bröllopet i ett fackeltåg. Och bröllopet skulle pågå i flera dagar. Bröllop sker normalt under de varma månaderna. När det är lite svalt på kvällen går brudgummen och hämtar sin brud för att ta med henne till bröllopet. Och han blir sen att komma tillbaka. Och under det första århundret var det väntat. För att brudens släktingar började pruta om värdet på presenterna. För att betona hur värdefull bruden är. Så de här tjejerna borde ha förväntat sig att brudgummen skulle komma för sent. De borde ha varit förberedda. Vissa var förberedda med extra olja för sina facklor. Andra var inte. Andra var inte förberedda. Och här kommer brudgummen och dörren var stängd. Och brudgummen säger till dem som var sen: jag känner er inte. Jag känner er inte. Stark ord. Så vad betyder detta för oss idag? Budskapet är: var redo idag. Brudgummen är Jesus. Det kanske känns som att Jesus inte kommer att komma tillbaka eftersom vi har väntat så länge. Det kan verka som att vi också sover. Kom ihåg att Gud håller sina löften. Vi kan lita på dem. Så var redo idag. Vi vet inte tiden, men det kommer att vara när vi minst anar att han kommer. Men frågan är du redo? Litar du på Jesus? Ibland tänker vi, du vet, det finns tid. Jag kan fatta beslut att följa Jesus när jag fått ordning på mitt liv. Och du skjuter upp det till en annan dag. Kanske det är synd. Kanske det är stolthet. Kanske det är annat i ditt liv som får dig att skjuta upp beslutet att följa Jesus. Saken är att vi inte vet när Jesus kommer tillbaka. Kallelsen är att vara redo idag. Kanske tänker du, men min fru eller min man är kristen, jag kommer att klara mig. Eller jag är född i en kristet land, jag kommer att klara mig. Eller jag ger pengar till kyrkan, jag kommer att klara mig. Det finns ingen delning av oljan. De kloka tjejerna säger nej till att dela olja. Det är samma sak med kristna tron. Du kan inte dela den kristna tron. Uppmaningen är för dig att ha en personlig relation med Jesus. Brudgummen vill lära känna dig.
Men du kanske frågar, hur vet jag är redo? Har jag den relationen med Jesus? Så två saker. Ett är, om du bekänner att Jesus är Herre i ditt liv, är du frälst. Både den heliga ande i dig. Ja, och det är en tecknet att du är redo. Se Paulus i andra Korinthierbrevet. Han har satt sin stämpel på oss, sin ande. Det visar att vi är hans egendom. Att ha del i den heliga ande är en garanti för att vi tillhör honom. Och ett förskott på ett delt det som han kommer att ge oss. Men hur är det med synden som jag kämpar med? Kanske du säger. Låt det inte ha makt över dig. Bekänn den för Jesus. Han förlåter dig. Så var redo. Det blir ett bröllop. Det är en fest som väntar för oss. Vi kanske tittar på allt som pågår i världen. Allt lidande, allt smärta och tänker, finns det något hopp? Löftet är att brudgummen är på väg. Det kommer en dag utan mer gråt, utan mer smärta. Det är löftet. En dag ska vi vara med i den festen. Här är den goda nyheterna. Vi är så värdefull för Jesus. Vi är så mycket värda för Jesus att han betalade priset för detta bröllop med sitt liv. Han gick till korset för detta bröllop. Han dog för oss för detta bröllop. Detta är så mycket han älskar sin brud. You are the bride of Christ. Om du ännu inte har bestämt dig för att lita på Jesus, skjuta inte upp det. Bestämma idag. Var redo idag. Om du vill läsa mer om det, läs den här boken som heter Varför Jesus. Så låt oss vara redo. Idag, för den dagen. The bridegroom is on his way. And he has paid the price for this bride with his life. Our sins demanded his life. Our sins say, you know, the price for sin is your life, Jesus. And he paid that price. For you and for me. What love is that? There is no other love than that. That one who would lay down his life. And the party is coming. Whatever we are going through today, whatever suffering that things that are going through today, you know, there is a party. There is an end to this suffering. And the call today is, be ready. Let us persevere. Life is difficult. There are so many challenges that are coming in our way. But what Jesus' call is to the disciples, persevere. Persevere. He's coming. There is hope. The love of Jesus for his bride is immense. We cannot understand this love that he has for us. So, vara redo. Idag. För den dagen. Amen. Amen. Amen.